Hejsan mamma. Hejdå. Jag filmar. Ja, strax efter vi sa hejdå så träffade jag några patrullkompisar som klev på tåget och skulle in på någon till i Malmö och sen så träffades resten på Kastrup. Incheckningen gick smidigt, säkerhetskontrollen gick smidigt, passkontrollen gick ganska smidigt och snart så satt vi på ett jättestort thailändskt flygplan som skulle ta oss hela vägen till Bangkok, vilket tog drygt 10 timmar. Och det här var ju första gången jag flugit utanför Europa så jag tyckte det skulle bli spännande. Och så. Jag var faktiskt taggad på flygplansmat för att de var några som sa att Thai Air som vi flyger med att sägs att de har den bästa maten, eller det var väldigt god mat i alla fall i jämförelse med andra airlines. Så att det var en glatt överraskning och det var i allmänhet en väldigt trevlig upplevelse faktiskt. Alltså maten vi fick kom ju vid ett ganska lustigt tillfälle ändå, för vi fick ju typ så här frukost då för att det skulle vara lite lokal tid. För det skulle vara så här frukost Bangkok-tid. Men för oss så kom det ju typ klockan 01.00 Sverige-tid. Fick vi så här frukost, men det var gott ändå. Man blir jättehungrig. Jag formulerade en teori om att det kanske är när man inte sover så mycket. Att man då, liksom, även om man bara sitter still så förbrukar man ju mer energi än om man skulle ha sovit de vanliga 10 timmarna man gör på ett dygn kanske ungefär. Så att när man då inte sover så måste man ha i sig mer mat, eller så blir man bara jättehungrig, jag vet inte. Så jag var typ så här konstant hungrig. Man har så här små tv-rutor där man kunde så här spela så här arkadspel typ och kolla på filmer. Det var faktiskt ganska bra utbud av filmer. Jag kollade på ett japanskt kärleksdrama. För jag ville se någonting japanskt typ så här, mest för att komma in i känslan. Men det var ganska segt. Det var ett ganska segt drama. Det var typ 2 timmar, det kändes som det var i 4. Men och sen så kollade jag på Mordecai med Johnny Depp i huvudrollen, som faktiskt var väldigt lagom mysig, rolig, spännande komedi typ så. Så jag sov inte så mycket på den flighten, kanske bara ett par timmar. Så landade vi i Bangkok. Och det var spännande, det var en väldigt häftig Bangkok hade en väldigt häftig flygplats, eller där vid gaterna där vi skulle gå på. Det var liksom, de hade stora fönster och sen så emellan hade de spänt typ duk. Och så ösregnade det. Det var värsta monsunregn när vi kom dit. Så det var bara rann vatten ner för väggarna. Men Bangkok var en väldigt häftig flygplats. Vi gick på ett ännu större flygplan där som dessutom hade så här 2 däck, 2 våningsplan på planet. Ja, men det var samma typ där man hade sköna stolar, eller ganska sköna stolar, och man fick en liten kudde, man fick en liten filt som det var rätt behagligt ändå. Sen tog det 6 timmar att flyga till Narita och jag sov faktiskt nästan hela den sträckan. Men det var väldigt häftigt att komma fram till Japan. Det var en väldigt spännande känsla där, något som jag har sett fram emot jättelänge. På något sätt så när vi landade och vi kom in på flygplatsen och jag började så här se den japanska texten och så det så här Welcome to Japan på planscher på väggarna. Så var det väldigt spännande och när vi köpte biljetter och gick på tåget och så var det perfekt solnedgång precis när vi åkte in från Narita in till Tokyo liksom central. Det är en rätt bra bit faktiskt. Narita ligger ganska långt utanför flygplatsen. Det tog ungefär en dryg timme att ta sig in till stan. Och sen så bytte vi då över till tunnelbana, sen till en annan tunnelbana igen för att då komma fram i Asakusa. Som tydligen uttalas. Jag har alltid sagt Asakusa, eller typ så. Han läser så i mitt huvud. Men kvinnan i biljettkiosken, hon sa Asakusa. Så jag bara okej, Asakusa.
Så vi får lita på henne. Och så där vi kom dit för där i närheten låg vårt hostel. Sakura Hostel Asakusa. Men jag har inte hunnit göra så mycket sen vi kom fram, utan vi gick och åt och på ett litet restaurang. Vi försökte hitta, vi fick en lista med så här, rekommenderade restauranger från hostellet. Men vi hittade ingen av dem och sen så till slut så gick vi bara in i första bästa. Och det var helt okej. Det var god japansk mat. Säkert fullt med glutamater för att framhäva umami-smaken. Men det var gott. Det var väldigt mycket mat. Och alla är väldigt snälla här liksom i personalväg och så. Och de flesta kan faktiskt bra engelska. På restaurangen var det kanske lite svårt, men vi hankade oss fram med lite så här, lite japanska, lite engelska, lite så här teckenspråk. Jag har 3 stycken cola, tack. 3 stycken Coca-Cola. Ja, okej, tack så mycket så. Alltså det har gått bra. Vi har klarat oss. Vi har lyckats köpa tågbiljetter och vi har köpt mat och så. Och imorgon så tänker vi först gå till fiskmarknaden som ska vara väldigt spännande och väldigt fin. Så kommer nog fota en del där, filma en del. Och sedan vill vi upp i Tokyo Skytree, det stora tornet med så här utsikt. Vi tänkte göra det ikväll, men vi hann inte för de stängde klockan 9. Så vi ska se om vi hinner med det imorgon. Och sen så kan vi träffa en japansk kompis i Sofia som bor här i Tokyo, som ska visa oss runt lite. Tänker mest gå runt i de så här klassiska distrikten, liksom de som vi såg precis när vi såg Lost in Translation. Folk stirrar på mig där jag sitter här och pratar med mig själv. Det cyklade förbi en tjej precis, väldigt långsamt, och tittade rakt på mig. Det känns ju bra. De flesta tjejer slänger bara. Jag trodde inte det skulle finnas så mycket cyklister här. Jag trodde det här skulle vara en avskild plats. Jag ska visa dig var jag sitter. Jag sitter här är en läskig gränd. Här är en, jag vet inte vad det är för någonting. Kan den fokusera? Så. En restaurang kanske. Nattklubb kanske. Hotell kanske. Ja, det är ett hotell. Det är ett hotell. För det här är bara en liten gata. Där är någonting. Och om vi går åt det här hållet så kommer vi komma till vårt hostel som jag kan visa. Jag satte mig där borta bara för att det skulle vara lite enskild liksom. Men det gick inte jättebra för det cyklade förbi en massa människor. Men nu så ska jag gå och lägga mig. Jag ska redigera det här och så ska jag lägga upp det. Och så ska jag gå och lägga mig. Och vi har det bra, vi mår bra. Tokyo är jättefint. Väldigt häftigt här. Och jag har hopp om framtiden. Och hjälp, nu tappar jag kameran nästan. Där är vårt lilla hotell. Där borta. Godnatt. No camera, no camera. Oh, sorry. すみません。